Ja, nu ska jag ringa till Magnus som är Åkes dödsbo. Delägare. Vår älskade Åke av Ur är borta. Hallå, Magnus. Ja, hej Magnus. Här är det Ditta Retuma. Är det Ditta? Ja. Hej Ditta. Åke han döst, du vet du va? Åh, gud. Ja, jag kan inte begripa det. Nej, det kom väldigt dramatiskt oväntat. Hans aorta brast. Och vilken datum dog han? 31 oktober. 31 oktober. När fick du reda på det? Jag fick reda på det bara för igår. Jaha. Vem var det som berättade för dig? Jag har ju ringt och försökt få tag på honom. Ja. Och äntligen svarade det. Och det var prästen. Mats. Nej, han är inte präst. Han är en kompis till Åke. Men svarade Mats på Åkers mobil. Ja. Ja, men det var ju bra att han gjorde det. För att vi ska försöka betala för det abonnemanget. Så att... så att folk fortfarande kan ringa där va? Ja, för annars vet man ju inte. Nej, just det. Det är väldigt bra. Det måste göras. Ett par månader till minst, om inte tre. Ja, vi har betalt från våra egna pengar hyra nu. Lars Gunnar har betalt 3 000 och jag ska betala 3 000 för hans lägenhet. Va? För att vi ska kunna vara där utan störning. Och... Gregorio skulle betala för elen så att, men jag har bara några hundralappar kvar innan jag får pengar den 15 så att jag måste fixa med någon av de andra att de kan betala för abonnemanget så det ska absolut betalas den här veckan. Jaha, vad jobbigt. Ja, men du har för nummer nu igen? Ja, det här är mitt nummer, nu kan du se det äntligen, ja. Jag har inte uppe här. Jaha, 0703. 0703. 999. 999. 069. 069, ja så var det, just det. Vad heter du efternamn ditt? Retuma. Rickard Ivar Erik. Tore. Rickard Ivar Erik. Tore Ulla. Tore Ulla. Martin Anna. Martin Anna Retuma. Ja. Okej. Okay. Ja, du bor kvar i Jobbro va? Jajamän. Och Åke har varit här hos oss så mycket. Vi har haft såna extremt underbara upplevelser nu. Så det här är ett jättestort förlust för vår förening här. Ja, det förstår jag. För han har varit väldigt viktig, verkligen. Men hur hände det här att han dog? Vad är det som hände när? Mats sa till mig att det var ju inte så där plötsligt han dog. Han skulle återhämtat sig. Och vet du lite mer? Ja, alltså han mådde ju dåligt då. Den 24 oktober för att han hade varit med någon rättegång för den här Agneta, vad han nu heter, som bodde där uppe vid Östra station. Och han brukade gå dit när han mådde dåligt för de var ganska bra på att liksom ge honom stöd. Men hon hade blivit vräkt där och det var uppe i någon rättegång och sen blev hon vräkt så att det tog Åke väldigt hårt. Va? Och jag tror att det var den 23, onsdagen den 23, men
Sen så blev han ju dålig tydligen dagen på torsdagen 24, och så tog han en taxi. Alltså vi vet inte riktigt alla detaljer ännu, va? Men han tog en taxi till Sankt Göran, och då skickade de honom med ambulans till Karolinska. De såg att han var sjuk, va? Så att han opererade aortaklaffen akut där den 24, och sen så, ja, så gick väl rehabiliteringen bra då. Så han ringde mig den 30, är du kvar? Jajamän. Så han ringde mig den 30 oktober och flera andra och lät ganska pigg. Och skulle flyttas till Stockholms sjukhem dagen därpå, eller om några dagar eller två dagar. Och sen skulle han slussas ut därifrån efter några dagar ytterligare och komma hem, va? Men sen på natten så fick han en störtblödning i nedre delen av aortan. Så att de, jag vet inte om de hade dålig bevakning eller inte hade kollat det där riktigt. Man har ju alla möjliga misstankar mot Karolinska, och sen kunde de inte rädda honom, va? Så att vi har ju rätt att få obduktionsprotokollet. Det är ju hans syster i Kanada, Eva. Hon har ju beställt en kopia till vi som jobbar med Åkes dödsfall i hans lägenhet och allting. Så att det kommer till lägenheten. Det ligger kanske där nu, va? Men har de gjort något fel så kommer de ju inte säga det, Sverige. Så är det ju. Men alltså, så det var från Sankt Göran som... Ja, Sankt Göran åkte han till en taxi till, men vi vet ju inte detaljerna. För det vi vet inte om det var samma dag. Samma dag som? Som han kom till Sankt Göran, som han åkte vidare till Karolinska. Och det var samma dag. Det var samma dag. Jo, jag ska berätta för dig om du inte vet det, att begravningen blir den onsdag den 14 december. Klockan 2:14 i Katarina kyrka. 14 december? 18. 18 december. Ja. Onsdagen 18 december klockan 2. Klockan 2. Ja, i Katarina kyrka. Ja, och alldeles centralt här, ja. I Stockholm. Ja, du har varit i Katarina, va? Jag har inte det, men det är i centrala Stockholm. Ja, det är mitt emellan Slussen och Medborgarplatsen. Ja, och så han kommer läggas där i en kista? Nej, eller ska han kremeras? Han ska kremeras, det görs nästan alla, även om de har en begravningsplats. Men de hade ingen begravningsplats, så att han ska strös i en minneslund. Troligen i samma minneslund som hans mamma ströddes i för snart 3 år sedan i Skogskyrkogården. För att hon... bodde i Bagarmossen, så hon tillhörde Skogskyrkogården. Men det tror inte vi är något problem att han ska få strös i den minneslunden. Ja. Och vem sköter hans kremering? Ja, det är ju krematoriet som gör det. Det skickar ju från Karolinska spårhus dit. Jag vet inte vilket krematorium de har. Kanske flera. Roks har ju varit ett krematorium som jag känner till. Men det kanske finns flera. Men alla personer som kremeras i Sverige måste ligga i en kista när de kremeras. Ja, det visste jag inte. Och sen, bara kistan kostar ju 7000 kronor för att han var så lång, va? Så att de måste ha en extra lång kista. Ja. Och sen har de ju obducerat honom, och ja, då packar de in honom i en massa plast, va? För att det blir... Ja, de har väl helt enkelt... Ja, om du har sett obduktioner då, och i hans fall när det var ortan, då öppnar de ju hela bröstet, tror jag, för att se vad som har hänt, va? Yeah. Och då måste han ju packas in extra mycket plast, och sen är det bara 4 grader där, men det blir ändå en slags förruttnelseprocess, va? Så att han kommer inte ligga med någon öppen kista eller något sånt, va? Yeah. Utan jag har ju sett både min morfar och pappa och mamma döda faktiskt. Men då var det ju ganska fort, va? Men
Ja, man kan bli lite vanställd om det har gått tid, tyvärr. Ja. Men Åke är ju inte kvar i sin kropp längre, men ändå va? Men vi kommer ju, den 18:e kommer han ändå vara inte kremerad än, eller? Nej, det kommer han inte vara, utan han, som det verkar så kommer han, för hans syster ville ha en kistbegravning va? Men nu när vi har pratat med den här begravningsbyrån så har vi kommit på att det var bättre om han hade kremerats innan, för att de maskerar en massa kostnader hela tiden va? Så att jag tror inte ens vi har kostnader för att betala Högbergssalen. Vi har beställt den i alla fall efter begravningen i Katarina kyrka. Den kostar 3 000 att hyra för 2,5 timmar. Men det är en bra sal. Det är 70 sittplatser, det är ett kök och flygel va? Ja. Så det var det bästa alternativet. Och sen är det väldigt många som har sagt att de vill framträda på olika sätt och läsa dikter eller spela eller sjunga eller säga någonting. Va? Ja. Och vi kommer vara där i 2,5 timmar. Vi måste vara ute ur salen sen och måste ha städat den själva. Va? Så att det är väldigt viktigt att vi organiserar ett städkommando. Och sen har vi sagt att det blir knytningsbegravning. Va? Så att alla tar med vad de vill äta och dricka, och det, om det är någon som vill känna sig generös så kan de ta med lite mera. Yeah. Det är väl alltid någon som har glömt, yeah, eller något sånt. Va? Vilken tid måste man vara ute därifrån? Ja, klockan 5:30. Ja. 17:30. Ja, ja. Ja. Jag är väldigt glad över att han kommer kremeras, det måste jag säga. Ja. För det ingår i min tro att för att själen ska kunna lämna och återfödas så behöver det kremeras. Ja. Och här i Jordbro så arkeologerna har ju hittat bara brända ben. Det finns inga skelett hittade här. Nej. I Jordbro gravfältet som är tusentalsårig begravningsplats. Ja. Och, så det är väldigt lyckat. Jag fick, det var faktiskt en av de största frågorna som jag var intresserad av, att hur ni har tänkt att hantera. Ja. Men sen finns en annan sak, att det finns väldigt stor organ människohandel. Och det vore bra helt enkelt att kolla upp det innan vi är vidare. För nu är ju delarna, de kommer ju vara i mångt och mycket förfallna. Ja. Men det vore bra att kolla ifall han inte har plockats på organ. Det är det jag menar. Vem kollar det och hur kollar man det? Det kan vi fundera på. Vi har lite tid på oss. Mm. Jag vill bara känna in om du förstår mig rätt helt enkelt. Jo, men jag vet att det förekommer i Israel bland annat. För det är det som är stor business nu för tiden. Ja. Och sen är det ju den här frågan som du mycket väl tog upp, att det kan hända att det är brott involverat i det här. Jo, det är därför vi angelägen att få en obduktionsrapport, även om den är säkert inte ärlig. Nej, men ändå, det är en bra början. Ja. Och sen, det är mycket märkligt att det gick igenom Sankt Göran, måste jag säga. Varför det? För ifall han skulle haft bara aorta besvär så skulle han ju inte åkt till Sankt Göran. Men jag tror inte han visste vad det var för problem med honom själv. Ja. Yeah. Ja. Yeah. För då skickade jag honom vidare sen. Mm. Yeah. Jag har ju andra teorier som jag skulle vilja upptäcka. För jag har teorier om att det pågår diverse processer där dold tyst krigföring utförs på Sankt Göran bland annat. Vad menar du med dold krigföring? Det innebär, ja, det kan hända att människor får diverse drickor och allt sånt där som man inte borde få.
Det är ju rätt godkänt i Europa också nu, det här dödshjälpen och sånt där. Ja. Och man kan det finns preparat och man kan utlösa diverse reaktioner. Och, mm. Och Åke var ändå väldigt modig man som hjälpte oss här på föreningen med att fixa urfolks första föreningshus i Sverige. Och han har gjort rätt viktiga uttalanden den här sommaren. Så det kan finnas kretsar som inte tyckte om det. Han har ju till, nu, det finns video där ute om att han hjälper till och utlysa just behovet att bygga det här föreningshuset och att de här tallarna på jordbrografältet ska användas till det. Och det är en juridisk process som han utlyste. Okej. Sen var han med på flera andra saker som kan ha retat diverse strukturer. Mm. Ja. Ja, jag kan en på listan nästa gång i så fall. Vad sa du? Jag själv kanske blir en på listan nästa gång i så fall. Och jag har sett en hel rad människor som har gått under mystiska omständigheter. Mm. Så. Jo, vi kan inte känna oss helt säkra för tiden. Och vi vet ju mycket väl att Sankt Göran har mind control avdelning. Det visste jag inte. Jo då, det har Henning Witte dokumenterat. Flera vittnen är intervjuade på YouTube-video. Som har fått diverse attrapper som framlöser patenterade hörarröster, utrustningar som blir som insatta och det är rätt länge sedan dokumenterat att de har det. Ja, det är helt enkelt CIA-drivna enheter. Som nu när Elon Musk har ju redan i juli har han gått ut med en YouTube-video till hela världen om att de har tekniken. Så de kan inte längre ljuga om att det är några konspirationsteorier. För det Elon Musk har öppet industrialiserat chipperna nu. Det heter Neuralink. Okay. Chip. Neuralink chip. Om du googlar på YouTube så ser du hela presentationen och deras webbsida och allt. De har sådana här neuronlänkar till hjärnans olika avdelningar. Jag vet själv att jag knappt orkar med allting för att jag är ensam huvudansvarig och jag har inte sovit så mycket de senaste veckorna. Yeah. Och sen hann jag inte duscha på en vecka. Yeah. Och inte göra min gymnastik heller och knappt äta. För att jag har varit igång dygnet runt. Va? Jag har inte sett på nyheter eller lyssnat på radio eller läst tidningar. Va? Så att, var är du nu? Vänta lite. Yeah. De här grejerna känner jag att jag liksom inte. Ja, hur den är med det så orkar jag inte ta i det för då kommer inte jag klara av begravningen. Nej, jag förstår det, men det får jag ta då. Mm. Men sitter du i Stockholm nu eller är du hemma? I Dalarna. Jag håller på att packa, jag ska resa iväg. Vart ska du resa? Till Stockholm. Ja, så, men du kommer hit till hans lägenhet då, ja? Till hans lägenhet? Ja, just det. Nej, men det är där jag har varit sedan den 8 november tills för en vecka sedan då jag var tvungen att åka på en skelettröntgen i Falun. Yeah. Och jag har ju cancer i prostatan. Yeah. Och de vill se att det inte har spridit sig till skelettet. Okej. Okay. Sen har jag min polyneuropati så alltså jag har svårt att gå så att jag får hela tiden tänka hur jag ska ransonera med allting. Oj. Men hur var det? Vad sa de om? Hur går det med cancern? Ja, jag har inte fått några svar än. Jag ska få det som de sa om en vecka. Va? Och
imorgon så har det gått en vecka, så att vi får se när jag får svar. Ja, du får ju faktiskt då vila upp dig ordentligt. Ja, det är tungt. Ja. Det är tungt. När ska jag vila upp mig? Nu. Bara stänga av telefonen och sova ett par dagar och vila och tänk på dig själv. Fullständigt omöjligt, kära Dita. Jo då, det är möjligt. För vi vill inte förlora dig också, vet du. Det måste du göra. Jag är inte helt orolig för någonting faktiskt, utan jag har bara fokus på att ordna det här. Kära Magnus, du måste vila upp dig också. Jo, men alltså jag är ju inte idiot, så att jag sov ju några timmar, men det är lite, så att när det är klart allting, då kan jag ta det lugnare. Åh, du är underbar, Magnus. Tänk på dig själv lite mer. Jag har mycket ogjort fortfarande, så jag tänker inte det nu. Ja. Okej, men... Men jag beklagar att du är mitt uppe i chocken nu faktiskt. Jag har ju verkligen gråtit i två det förstår jag. Det är en jättestor förlust. Åke var ju en sån ovanlig människa, va? Han var verkligen en kungadöme. Kungadöme. Ja, förlåt mig. Är det okej att jag tar din adress också? Ja, absolut. Södra Jordbrovägen. Tar det långsamt. Södra Jordbro. Jordbrovägen. Nummer 25. 25 och postnummer 13765. 13765 Jordbro. Japp. Ja, sen det är ingen sån här kod eller lägenhets... Det är inte särskilt möjligt att komma in, för de har jättehemska portattrapper nu. Så man måste ringa mig för att jag ska gå ner. Men hur många trappor bor du på? Vad sa du? Bor du i bottenvåningen eller bor du... Nej, på tvåan bor jag. På tvåan. Okay. Men du har ingen fast nummer, va? Bara mobil. Jo, det har jag också. 08. 08. 500. 500. 10. 10. 931. 931. Ja, nej, men vi får kanske prata syd mera sen. Ja, jag ska bara säga en viktig sak. Och det är att i Åkes post... Ja. Finns ett paket som ska till oss, och den skickade Åke till Norge och den kom tillbaka. Mm. Och jag har paketnumret och den kommer stå där. Ja, det är lite svårt nu, för att det kan hända att vi har en giltig fullmakt, men det är inte säkert. Jo då. De sa att dödsbon har giltigt fullmakt. Jo, jag förstår allt det där. Men det gäller att fullmakten är klar också. Den som delar ut fullmakten är ju Eva Grandell, hans enda syskon i Kanada, va? Och det har dragit ut på tiden. Men förhoppningsvis så finns det nu i brevlådan när jag kom tillbaka. Men det är inte så bråttom. Jag har ringt till dem på posten och förlängt det. Så, ja, det var bra. Så det kommer att finnas där tillgängligt ett par veckor till. Okej. Okay. Men var finns posten då? Den finns på Hemköp i Blackeberg. Ja, du vet jag. Adressen är Vergelandsgata. Jag vet inte med den, för att jag brukar handla där. Vergelandsgata 3, ja. Mm. Och då är det en rekommenderad försändelse som... Och jag checkade till Norge och den kom tillbaka. Är det sant att bära eller? Nej. Det är bara två medicinpaket till min dotter. Ja. Hur är det med dina barn? Det är tungt. Det är det som Åke också hjälpte med. Ja. Hon hade problem med, var det hypofysen? Den ena har problem med hypofysen, den andra är schizofren. Oj då. Mm. Ja, du får stora utmaningar där. Ja. Men det här är ju verkligen sakral förlust vi genomlever. Och du får vila upp dig så vi kan bära på det vidare.
Men du har ju haft tungt med det här. Du fick ta första smällen här. Så. Nej, det har vi gjort allihopa. Men det är bara att alla har ju begränsade resurser. Så man får göra så gott man kan. Va? Så tusen tack för dig, Magnus, att du finns och att du sköter det här så fint. Och, det var gulligt av du säger det, Ditta. Så att, stor kram till dig också. Stor kram till dig. Och du måste vila nu ett par dagar. Ja, så vi orkar. Jag går i en liksom meditativ lunk, va? Ja. Förresten, jag kom precis på en tanke. Du kanske kan tala in också något meddelande när du vill vara i fred och vila. Nej, jag har ingen såna grejer. Ja, okej. Okay. Men all kärlek till dig och kram. Ja, detsamma, Dita. Hej, hej, hej. Ta hand om dig. Hej. Detsamma, hej.